Så vi har räddat jorden? Ja, vi har i alla fall givit den ännu en chans. Ska vi få medalj nu? Jag tror att det här handlar om någonting helt annat. Ni skulle väl inte skada att få lite medaljer? Hörrni, får jag säga en sak? Ja. Jag är stolt. Jag är en enkel man. Min pappa var taxichaufför. Jag har kört taxi hela mitt liv. Jag har inte varit någon bra pappa eller äkta man. Jag har väl tänkt fortsätta köra taxi och inte spela någon särskild roll för någon. Och nu har vi tillsammans, vi fyra tillsammans, gjort någonting jag aldrig kunnat drömma. Strunt i medaljerna, Glenn. Vi är hjältar. Och vi vet om det. Här inne och här inne. Och kan jag rädda jorden, då finns det verkligen hopp. För oss. För jorden! Okej, sista frågan. Vem räddade första dagen rymdskeppet från att krocka med en asteroid? Glenn! Ja? Det var jag! Var? Ett poäng till Glenn. Okay. Jättekul med rymd Robinson. Mira 1, Henrik 1, Peju 1 och Glenn 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 poäng till Glenn, så det är Glenn som vinner! Ja! Jag har en annan idé. Jag tycker vi gör en annan lek som är mycket roligare. Ska vi spela igen? Nej. Jag har en idé här. Ja. Den heter så här, gissa vem jag är. Okej. Okay. Så då ska jag göra en grej. Då ska ni gissa vem jag är. Och vi ska gissa. Okej. Okay. Skywalker. Skywalker. Vet du vem det är? Gör mera. Vem är det då? Ja, det var Glenn. Ja! Det är jag. Okay. Jag räckte upp henne före. Vad sa du? Jag räckte upp henne före. Det var ju visst. Nu ska jag vara på en. Du ska inte ha någon poäng till det där. Det var ju du. Det ringer. Hallå? Hej, det är Peter. Hej, är det Peter? Ja. Ha, var ringer du ifrån? Kalix. Var ligger det någonstans? I Norrbotten. Hur gammal är du? 12. Ha. Du vet du, vi ska snart landa på jorden. Ja, jag har sett det. Ja, vad har vi missat i sommar? Ja, i Sverige har det varit massor med regn så det har nästan varit översvämning. Är det sant? Vadå? Jajamän. Det har varit översvämningar i Sverige. Oj. Vart då någonstans i Sverige, vet du det? Ja, ungefär i lite, ja, mitten där, Sundsvall och så. Mitten, Sundsvall och så? Ja, det lät lite jobbigt. Här har det inte varit någon regn överhuvudtaget faktiskt. Nej, det regnar. Förutom inte sådana... Vad sa du? Det regnar inte i rymden. Nej, förutom om man åker genom de här svarta hålen, då bara... Tjuff, tjuff, tjuff. Men det är ju inte regn, men det är någonting annat konstigt. Men... Oj! Du, väntar du lite på linjen här? Ja, jag väntar. Okej. Okay. Hallå? Snyggsam. Hej, hur är det? Vem är det? Arvid. Arvid, hej Arvid, what's up? Hur är det? Bra. Ja, var ringer du ifrån, Arvid? Jag ringer från Sanneby. Aha, hur gammal är du? 10 år. Aha. Har du haft det bra i sommar? Ja. Har du gjort något roligt? Ja, jag har gjort jättemycket roligt. Som vadå? Ja, jag har badat jättemycket och jag har fyllt år. Det var kul. Har du fyllt år? Hur mycket var han fyllt?
Och sen har jag blivit knuffad i en pool. Aha, men gick det bra? Vadå? Nej, det beror på, alltså, det gick halvbra för att jag ramlade på en slangklämma i reningsaggregatet så att jag skär upp benet. Åh, vad hände? Det låter inte så kul. Va? Det låter inte så kul. Nej. Men är det bättre nu då? Ja. Ja, men det är bra. Du överlevde. Ja. Ja, det är bra. Vad hade han gjort? Och, han blev knuffad i en pool. Och jaha. Kan du sätta på högtalarsystemet? Ja, just det. Vi ska koppla över det till högtalarsystemet, Arvid. Okay. Vänta en sekund. Hallå? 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 Peter är där, vad bra! Och Arvid? Hallå? Ja, du är där. Men, jaha, vad ska vi göra? Men kan vi inte leka med dem? För vi håller ju bara på att tjafsa. Vill ni vara med och leka? Ja! Ja! Ja, just det. Ja, det är som charader det där som du gjorde. Vi kallar det rymdcharader. Okej. Okay. Okej, för det är lite roligare än den här rymdrobsen tycker jag i alla fall. Ja, vi lägger den här på älgjordenskollen så jag kan reglerna. Okej. Okay. Om vi gör själva charaderna och så får Peter och Arvid gissa vilka vi är och sådana saker. Okej. Okay. Fast ni får gissa en person i taget. Så att första gången så får Peter gissa första charaden. Och om du inte kan då går frågan över till Arvid. Och så andra gången vi gör då får Arvid gissa. Och så om han inte kan så går frågan över till Peter. Förstår ni? Jo. Okej. Okay. Så Peter ska gissa först. Ja, precis. Och du så här, man ska gissa vem du är. Vem, så kan jag göra den. Så får Peter gissa vem jag är. Okej. Okay. Okej, okay, då ska vi se. Okay. Här har jag en. Här jag har poäng här. Ja, du Glenn har... Okej. Okay. Okej, okay, så här börjar det. Kan du gissa? Ja, jag tror det är Frippe. Ja! Ett poäng till Peter. Jättebra. Okej, jag kan en till. Ja, då får du gissa Arvid. Nu ska vi se här, okej. Åh, vad svårt. Ja, jag kan. Okej, vet du vem det är? Femma. Ja, bravo! Här. Arvid. Ett poäng till Arvid. Okej. Okay. Någon av er som har någon? Jag tror jag har det. Okej. Okay. Då är det Peter som ska gissa. Vet du vem det var? Är det Kapten Zoom? Ja! Bra, det var jättebra. Nu får jag. Okej. Okay. Då är det min tur. Ett poäng till Peter. Ett okay. Poäng till Peter, okej. Okay. Alltså han har två nu. Vem är det här då? Usch, det här är en knepig. Ja, man börjar här. Jag vet. Vem då? Jag tror att det är en tant. Ah, vad är det? Jag tänkte inte det, men det var, kanske ser ut så. Titta på de här. Frågan går över till Arvid, va? Det var... Köttätande växt. Nej. Ja, den räknar. Rabbel. Ja! Ja! Vem var det som sa det? Vem var det som sa det? Det var jag. Vem är det då? Vad heter du? Arvid. Det var Arvid. Poäng till Arvid. Ja, du kom på det. Då är det lika. Okej, två. Okej, okay. Då kan vi byta kategori. Så nu får ni gissa på vilken planet det vi gör. Då kan vi göra allihopa tillsammans. Okay. Så vi spelar upp någonting från en planet som vi har varit på och så får Peter börja med att gissa. Okej. Okay. Okay. Har du en idé?